Den avlidne pojken är född 98. Den avlidna kvinnan är född 56. Under natten mördades två personer, en yngre pojke och en äldre kvinna i Ljungsbro. Det har varit en sorgens dag idag i östgötska Ljungsbro efter dubbelmordet tidigt igår kväll. Men vad som ledde fram till tragedin är fortfarande oklart. Pojken som nu är tragiskt dödad. Den misstänkte mannen är sedan tidigare dömd för flera brott, men inget så här allvarligt. Han finns under totalt 15 avsnitt i belastningsregistret. Och de flesta punkterna handlar om våldsbrott mot sin tidigare partner, som man också har barn med. Enligt en källa till Aftonbladet ska mordvapnet ha varit ett järnrör. Det var, kunde vara bråttom, så att vi var ganska snabbt på plats med poliser och med hundpatrull. Poliserna som kom till platsen, de upptäckte att det fanns ett par offer som låg synliga. Ja, vi har ökat personalstyrkan under hand här under den tidiga morgonen och förmiddagen. Så att nu är vi uppe i cirka ett hundratal poliser från hela länet som jobbar med det här ärendet. Kommunen har sedan dess en krisberedskap och den gick igång nu i helgen. Vi försöker ge allt stöd och hjälp och jobba tillsammans med kyrkan och andra som vill återställa så mycket som möjligt av det normala i det obegripliga som har skett. Det blir ju en chock och en fruktansvärd sorg och bestörtning när sånt här händer. Så... Det är kyrkan som har blivit samlingspunkt för ortsborna. Vi kan i ett sånt här initialt skede, utan det handlar ju om att ha kyrkan öppen, ge möjlighet till stillhet, eftertanke. Ja, nu finns det anledning till eftertanke nu. Visst är det sorgligt och tragiskt det som har hänt. Och visst kan vi vara ledsna och gråta. Men vad hjälper det? Det viktiga är att se till att det inte inträffar igen med nya dödsoffer. För det som hände var inte ofrånkomligt. Det var inte oundvikligt. Vi har inte att göra med några naturkrafter bortom mänsklig kontroll. Det handlar inte om åskväder med storm, om en jordbävning eller översvämning. Det finns orsaker bakom dessa våldsdåd. Det handlar om faktorer åtkomliga för mänsklig påverkan. Det var alltså en person, en enskild individ, som höll i järnröret och utdelade de dödande slagen. Den gripne heter Dodo Yembadjunga Ahoka och är kongoles. När kom han till Sverige och varför? Var han en flykting som fick asyl? Var han anhöriginvandrad eller arbetskraftsinvandrad? På vilka grunder fick han putt? Jag gör 4 reflektioner. Mannen var alltså här på grund av den invandringspolitik som praktiseras av Sverige. Dubbelmordet är bara ytterligare en påminnelse om hur höga kostnaderna är för vår invandringspolitik. Under de senaste åren har tusentals och åter tusentals afrikaner fått komma till Sverige och stanna här. Det har Sverige ingen skyldighet att göra. Rör det sig om flyktingar ska de få skydd i närmaste land, det vill säga på sin egen kontinent, Afrika. Mannen var sedan kvar här i Sverige på grund av den kriminalpolitik som praktiseras. Efter all brottslighet från hans sida borde han rimligen för länge sedan vara utvisad från vårt land. Varför har detta inte skett? Av nyhetsinslagen framgår att han har barn med en kvinna i Sverige. Var det barnkonventionen som låg bakom med en förment hänsyn till barnets bästa? I så fall var förmodligen detta en hänsyn som nu har kostat 2 människor livet.
Det rör sig inte om ett enskilt fall, om något undantag. Tvärtom, här finns ett mönster. Afrikaner är kraftigt överrepresenterade i våldsbrottslighet. Det gör att svenska kvinnor har anledning att vara försiktiga i umgänge med afrikaner, om de vill bry sig om sin egen säkerhet. Här kan massmedias mörkande om gärningsmäns etnicitet få betydelse. Det gör att många inte har bilden klar för sig. Vems intressen är det som Aftonbladet och Expressen vill värna när de vitpixlar bilderna på denne kongoles?